The issue of gender in the kitchen is one of my favorite subjects. What role does design play, and how is it coded? I asked my kids to pick out female and male objects in the kitchen. Vad sa du, Sandra? Så att det finns inget som är killigt eller tjejigt här inne. Och det kan du alldeles rätt i. Political correctness. Let's ask the 5-year-old instead. Jag ska på huvudet. Utöver har den på huvudet. Varför är den där extra för tjejer, den här skålen du precis hade? Mm. Alltså, jag tycker att den är fin och rund. Ja. Det är därför jag tycker att det här är fint. Är det liksom läser? Okej, nu ska jag alltså prata om förpackningarna. Den här har fint gula mönster. This package has a pretty orange pattern. Den här är liksom kakor. And this one has cookies on it. Kan du visa? Den här tallriken tyckte jag var mitt emellan. Jag visste inte vilken. So the first plate is gender neutral. Den här tallriken tyckte jag var med tjejer. Ja. Varför är den det? Alltså den är helt vit och liksom randig. Jag tror tjejer skulle gilla det. It's white, it's striped, it's something girls like. Den här. Ja. Den tror jag killar skulle gilla med. Och Magnus Karlsson gillar schack och där ser ut som en schackbräde. Och han är en kille. It looks like a chessboard and the chess world champion is a guy, therefore male. Den här tycker jag är tjejig. Okej, ja. För att den har mer form. This conversation got me thinking.